Tjena! Jo! Måndag morgon. Måndag morgon är det. Ja, nu är vi på väg upp till Insjön. Steven var lite stressad i förra vloggen för att jag inte hade fått tag på. Jag jobbar ihop med en kille förut som har massa ljud och ljus och jobbar med det. Brukar hyra av han till påsken då. Så nu har det väl varit lite köret åt alla här, så inte fått tag på han förrän nu i fredags. I fredags eftermiddag, då bestämde vi att vi skulle ses nu i måndag morgon. Så nu är vi på väg upp till Insjön för att hämta tross och ljud. Nej, ljud behöver vi inte. Tross och ljus ska vi ha med oss hem. Till hela montern då. Så får se vad vi får ihop för någonting. Han har dessutom flyttat lokalen, så jag hittar inte dit heller. Så vi får se då hur det går. Ja. Tog oss fram. Vi gjorde ju det till slut i alla fall. På första stället. Dit jag hittade tydligen. Ja. Här är trossen. Och sen han håller på att flytta. Så trossen här och all tv-apparater och belysning är på ett annat ställe. Så vi börjar med tross. Tror det blir en bra monter i år? Ja, den blir väldigt annorlunda fast ändå lika som sist. Ja. Vi har haft bara en fyrkant med tross förut. Fyra ben och en fyrkant. Nu blir den ju liksom att sträcka sig igenom montern. Ja. Okej, om tre dagar. Ja. Kanske stabilt. Ja. Yes. Det är ju verkligen full kaos inför det som komma skall. Kasse Motor Show! Jag har varit runt halva Dalarna och hämtat grejer. Och du var här till, när kom du hem igår kväll? I 12-tiden ungefär. 12-tiden, ja. Du har snittat på 12 hela, jag vet inte hur många veckor. Nej, nu börjar bli lite sömn igen. Ja, fy, fruktansvärt. Men det är ju så här är varenda år liksom. Men allting börjar ändå så här falla på plats. Men jag måste ju visa skjortorna. De är så fina. Max, hur snygg tycker inte du att den här blev? Alltså jobbman. Mm, ja, Max har designat. Men grejen är att vi tycker ju inte att skjorta är speciellt skitkul när vi åker på mässa. Vi gillar ju hoodies. Det är inte så mycket vi. Och sen så visade jobbman, eller vi var in på deras hemsida och hittade den här. Så Jelena fixade hit de här och nu har vi fått brodyr utav Jenny. På lite mer rejäl skjorta. Ja, men mer rejäl skjorta. Och man kan dessutom ha den, man kan ha som en jacka liksom. Man kan ha den utanpå och ni kan jobba i den. Alltså verkligen så slitstark. Hallå, boy! Men jag är svinnöjd i alla fall. Kul. Kul att vara nöjd, som man brukar säga. Även saken innan nöjd. Exakt. Huvudsaken är att jag är nöjd och alla nöjda. Och disken håller ni på att kämpa med. Nu är det belysning. Ja. Är det lisen? Som ni njuter av detta belysning. Ni gillar lampor, vet du. Ni gillar lampor, ja. Mm. Jo, med tanke på hur era snap stories har varit nu de senaste veckorna. Det har varit fest. Har det framgått? Det har framgått att vi har tillverkat en disco-van. Men det var ju faktiskt som du sa då, tänker jag, att när jag har fått i mig lite bubbel, då är det jag som kommer befinna mig i steppvärlden. Ja. Du och alla andra. Jag och alla andra. Exakt. Exakt, exakt. Men som sagt, jag är på väg in och måste styra och ställa i det här mer vanliga bestyret innan vi åker. Max, vill du höra den här? Ni kan berätta lite vad som händer. Vi hörs. Hej. Nej, det som händer är ju att det har kommit snö nu igen. Men det var ett jävla tjat om snön. Jag hatar snö, det ska bara framgå. På förra bloggen då. Ja, det har snöat mycket, jag kommer fram till bilden. Nej. Nej, men nu är det ändå slut på vintern, eller? Ja. Nu är det inte många dagar kvar. Igår var det måndag. 3. Tisdag idag. Onsdag. Bra, du är jätteduktig på. Då är det en packdag. Och även lastbilen går till Jönköping. Imorgon eftermiddag kväll.
147, 143. Och vi åker tidigt på torsdagen. Så vi börjar med Supran, Toyota Supran, högst upp, längst in. Och däremellan kommer vi ställa belysning och lite grejer till monten på SC-pallar. Troligtvis så har vi tillgång till Boa. Boa är han som är hallchef. Hallchef på Hall D. Och han kör ju truck och hjälper oss in med material och sådär. Så mellan Porschen och Supran ska vi ha lite monteprylar så att han kan komma åt med en SC-pall och lasta in åt oss. Och sen längst ner på trailern, då har vi min Ols. Och sen bakom min Ols kommer pickuppen stå. Och sen så får vi se hur mycket utrymme det finns kvar. Enligt min plan så är det ungefär 2,5 meter kvar till baköverlyften. Så där ska också finnas montermaterial. Men vi har ju som sagt motorn ska med till tävlingen. Vi har kallaxfyllor. Den här disken ska med. Och sen har vi som sagt trossen till hela montern. Så att vi har mycket små plock att bära och greja med. Men jag tror att vi har en plan hur vi ska få in allting så vi slipper ha vagnar bakom våra bilar då på torsdagen. Vi var här igår kväll och satt en mash. Vi har ju tagit hjälp av... Nej, vart det AI till slut? Nej. Nu har vi väl stulit lite igen. Ja, det är typ en datahall som vi har byggt om lite grann. Sen har vi lagt till Fredriks korvett in i den. Och sen, jag ville ha en bild som var väldigt tredimensionell här inne så att det blir effektfull. Men samtidigt vill jag inte ha någon stor bild som... typ en stor reklambild. Men det här vart väldigt exklusivt. Vart? Det vart fan skitbra vart det. Ja. Så Max har trollat till det här med Järud som ser ut med dig i backen och lagt till korvetten. Och... Så, nej men AI hjälpte oss inte ingenting med den här bilden. Nej. Det är MH. MH är det. Det är antingen MH eller så AI som hjälper oss med alla bilder. Men den här bilden är det. Supersnabba Max. Mm. Jag såg en sak igår. Asså? Nästa variant vi ska göra på den här. Mm. Då måste vi ju ha samma perspektiv som skåpet på bilen. Ja. Det är ju... Men det vi satt och letade efter bilder, det var ju en container. Vi har ju så mycket container här. Men det hade varit coolt att ha, när vi åker bakom den här, det ser ut som att en bil som är upphängd i steppvärnen och en som står. Så att det ser ut som en container. Det hade varit det coolaste. Två ragbilar. Exakt, två ragbilar som är fastbrytna uppe i taket. Men vi hade ingen så pass bra kvalitet på bild. Och en bild som ska vara rakt framifrån, rakt bakifrån så blir det. Med containerdörren öppna. Så då fick jag bli ut på nätet och leta lite. Och då var det att bygga om en datahall till en verkstad. Kunna vita. Sen har vi fått en jäkla massa grejer från Jägermeister. Det är lite tufft. Det är roligt. Så vi har en Jägermeister, kyl. Och sen har vi fått jakt mycket, ja, lite merch och mössa och solglasögon och... Halskedjor. Halskedjor fick vi. Så efter Elmia då blir det afterski för hela slanten. Skulle jag haft afterski-tema på nästa fest? Ja. Du får inte planera någon. Du får inte planera någon fest, hör du. Ska ni inte packa nu? Jo, nu ska bara allt ihop. Mm. Så Jimmy stod och skruvade på någonting också. Ja, men det är lite så här små detaljer som... Det här tar en sekund att bara sätta ihop. Det här tar vi imorgon, det här tar vi imorgon. Sen bara, fan, nu ska vi åka. Nu!
Det man gjorde sig bra ut på. Fränt. Riktigt fränt. Lite split här. Men du. Går inte åka någonstans den här. Nej. Ja, börjar du känna dig redo för att åka? Ja, jag är redo faktiskt. Ja, och det är att packa ihop allting som ska vara. Jajamän, det är ju riktigt kul detta. Ja, men okej då Linus. Du vill ha en liten update, eller hur? Ja. Och idag är det ju onsdag. Och det betyder att lastbilen, den kommer gå iväg med Morgan och Jimmy ungefär vid 4-5 tiden idag. Så vi fokuserar ju på att lasta bilarna. Och medan jag får egentligen, ja, nu vet jag göra det sista. Jag vet att det ligger efter min sjukdom. Och nu har det varit full fokus på Elmia. Och sen så är det vanliga också som ska göras. Men alltså, vi kan dra en lite sån här. Alltså när man handlar i webbshop eller i shoppen på Elmia. Så har man chansen att vinna en 15 amperes Victron-laddare. Och nu kommer jag på en till sak. Som vi ändå måste säga. För att den här vloggen kommer ju släppas på fredag morgon. Och det betyder ju att det kommer pågå en jätterolig tävling. Där man har chans att vinna ett stort påskägg. Värde typ 10 000 kronor. I Sonax-monter. Och det kommer sitta QR-koder. Så man kan gå in och följa liksom hur man är med och tävlar om det här påskägget. Och jag vet att det är mycket merch för oss som ligger där i. Det är jättemycket produkter från Sonax. Och jag tror det till och med ligger en polermaskin i det här påskägget. Väl värd tävling att vara med på. Och samtidigt så får ni inte glömma ni som ska till Elmia. Och komma och vara med på vår tändstiftbytartävling som Milwaukee håller i. Så att det är så jäkla mycket roligt som kommer hända där nere. Och jag längtar, men jag är jättestressad. Och du kom precis in och sa att bilarna är lastade. Så nu ska vi bara försöka packa resten också. Nu kör vi! Ja, men då har vi kommit till Örebro då. Har det gått bra kört, Linus? Ja, det har gått bra. Har du gjort det? Snart, ja. Första gången du kör steppvärnen? Ja, det är fan första gången. Vilken jävla bil det var. Ja, riktigt fartig vagn. Party Max då, spelar musik för dig? Ja, men lite grann då. Rock och country. Det är bra. Ja, men då ses vi i Jönköping. Det gör vi. Ja, alltså du och skruvar. Saken, jag skruvar lite. Fattar på lite. Vad är det som har hänt? Jag har grispaus, jag har skruvpaus. Nu är vi snart på rull igen, du. Till Jönköping, till Elmia. Vi befinner oss i D-hallen, mitten. Det är raggarbilshallen, som alltid. Och nu håller vi på och kör lite paus. Vi håller på att bygga tross för fullt. Så killarna och grabbarna och tjejer äter mat. Så vi ska slänga i sin börjare här nu. Sen ska vi bygga vidare tross. Tross, belysning, hjälpa till lite grann. Putsa av bilarna. Så vi blir här nog sent på kvällen. Så det blir otroligt sena timmar det här. Så... Nej, vi köpte väl på lite, så får ni se. Vi timelapsar lite grann och du får med filma lite. Så, men det känns jäkligt bra. Ingenting har gått sönder i transporten, ingenting... Peppar har gått väldigt förvånansvärt bra, så att... Vi är superladdade, supertackade, hungriga. Nu kör vi!
Ja, det är dags att känna stepparna. Ja, nu kör vi stepplänen. Sista bilen in. Exakt. Det är ju inte den bilen vi är här för, men det är en rolig grej att ha mot den. Den kommer nog dra till sig lite blickar ändå. Ja. Efter allt slit. Bilen alla har frågat om i vloggen. Ja, han är nästan klar på det här. Ja. Det är lite kardan och sånt på honom. Utseendet är klart. Ja, det känns att ha den här då. Ja, helt sjukt faktiskt. Ja. Det har gått jävligt bra att åka hit och lossa fast inte gå och köra. Så det är fan. Hej och välkommen, Norge. Tack så jättemycket. Vad kul att den sista pusselbiten var du. Ja. Det känns jättebra. Känns det bra? Ja, det tycker jag. Verkligen. Ja. Den blev ju helt otrolig. Ja, det kom. Vi är så jäkla roligt att visa upp. Ja. Det är supermånga som har varit här redan nu och verkligen beundrat din bil. Ja, det kan jag tänka mig. Det här var ju jätteroligt att visa upp. Nej, den blev mycket bättre än förväntat faktiskt. Ja, vad roligt, vad roligt. Ja, det är mycket jobb på den. Så att det är ju, så nu ska vi färdigställa. Vi ska ha en film här på bilen med lite byggfilmer och sådär som vi har byggt. Och sen har vi lite frekvenser från filmen också som vi ska visa upp. Och så Max håller på med Hollywood-tema. Så det är mycket ljusen som ska röra sig. Ja. Så att vi ska flasha på som tusan. Och sen har vi gjort en massa stora fästa fyrskyltar som ska ligga på backen. Ja, det låter skitbra. Ja, så att, amen. Det kommer bli grymt. Ja. Alltså, vi har ju fått ner dig. Har du liksom synat bilen? Nej. Va? Såg du att vi släppte medlemsfilm igår? Jag såg den jag testat på för att tycka om mig själv ännu mer. Va? Är det sant? Vi som har jobbat ut en så gullig film. Ja. Men nu ska du ju titta på bilen också. Mm. Men jag vet inte vad min lilla apa till brorsa gör. Jag ser han. Jag ser han också. Är det någonting han gillar så är det att vara på taket. Självklart. Mm. Självklart. Jag tänkte att han skulle vilja komma ner och visa runt lite. Men den är blå. Den är blå. Men du har ju inte sett typ... Du har ju inte sett förrän... Nej, men du har inte sett sen den blev nylackad. Jo. Nej, inte sen den var... Nej. Nej. Inte, och inte när han sitter ihop. Nej, det är det jag också tänker. Ah, ja. Alltså, du såg... Vi försökte ju liksom mörka att vi hade... Med djuren, ja. Mm, det såg jag direkt. Det värsta. Det var, vi sa så, vi bara, fy fan, det är typiskt Göran att se sånt när vi ska mörka någonting. Ja, ja, ja. Det går inte. Nej, det går inte. Men alltså, jag tyckte det blev jävligt ballt med alla jävlar. Jag säger att den är blank. Mm. Fin. Ja, jättefin. Den är blank. Bilen är blank. Bilen är blank. Fasken. Har du sett någon sån här förut någon gång? Nej. Jag jobbar vidare. Nej. Jag har aldrig sett någon sån här någonsin. Nej, nu har det här tufft. Det är ju astufft. Mm. Alltså alltid retade någon. Garanterat. Ja, ja, ja. Men det var en helt annan bil när han kom ner ifrån nu. På marken, ja. Alltså, vi tappar ju 20 centimeter. Ja, ja, ja. Den här takväcka och såna här grejer kommer fram nu när han kommer ner. Det är ju en jävla ballbil. Han är tuff. Fan, man skulle haft den. Mm, man skulle ju det. Man skulle ju det. Ja, man skulle haft en sån här. Ja, jävlar. Fan, det har en stor monter. Ja, mycket bra till att ha. Ja. Och så, ja, vi ligger rätt så bra till. Det är lite kvar att knixa med. Vi belyser stolparna och så är svart på trossen. Och... Ja. Mm. Nej, inte riktigt klara. Nej, men jag skulle kunna ha en sån här. Det är fan så. Men då är vi i alla fall två. Ja, precis. Du, hur vart det nu då? Vad tycker du om grillen? Jag tycker den har varit skitbra. Ja. Det har varit jävligt bra. Ja. Annars blev den nästan ansiktslös annars. Ja,
precis. Nej, men så här, lagom mängd svarta detaljer, lagom mängd kromat. Ja. Jävla tuff bil. Ja, mycket. Och så är det roligt att ha liksom såna här speglar som ändå är Ford-speglar. Det är det alltså. Ja. Ja, det är kul. Hela bilen är kul. Ja, den är kul. Och så är det ju en viss färg på den. Och det är en svår färg, för den är ju inte... Den är inte fjantig som babyblå. Och den är inte skrikig, men den gör ju liksom... Den sticker ju ut ändå. Ja. Ja, det är en frän färg faktiskt. Mycket tufft. Mm. Gick han in för egen maskin? Ja. Det har alla bilarna gjort, va? Ja. Ja. Bra. Ola, nej, det här går jättefint. Man skulle ut och sladda då. Ja. Det kommer sen. Ja, exakt. Ut och kasta lite. Ja, ja, ja. Och det är ju också roligt nu då, när det är fjädringsväg på grejerna. Den är ju i och för sig rätt så låg med splitten. Det kan man säga, du. Med splitten. Det var alltså att lasta den här. Jag såg. Lite bräder och sådär. Ja. Men det är ju fränt att det går att fjädra ändå, fast det ser ut så här. Ja. Statiskt. Precis. Ja. Nej, vi ska skruva lite. Nu när vi har rullat och flyttat så här, så han sätter sig ju lite. Ja. Så jag knuffar upp han lite fram i. Ja, du hittar ju ingen fler sån här. Nej, det. Var det den här bilen du såg framför dig när du lämnade bilen? Eller har det liksom växt fram? Den har nog växt fram. Ja. Men det är skönt att den är samma färg som den ska vara. Liksom. Ja. Ja, men ni fick ju bygga som ni ville ha den. Det var väl rätt bra, va? Ja, det var ju det.